Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag göra en liten 4 veckors uppdatering. Både vad gäller mig fysiskt och psykiskt, så här 4 veckor efter graviditeten. Men även en liten 4 veckors uppdatering på Noelia. För att hon blev faktiskt 4 veckor här i tisdags. Jag tänker att liksom det får bli en helt egen video när jag pratar om liksom så här tiden efter förlossningen. För jag tänker att jag kan göra en video där jag pratar om lite mina måsten både inför, under och efter förlossning. Och fokusera mer på då liksom så här kroppen, vad jag tyckte hjälpte med typ amningen, krämer, stillande kräver, ja men allt sånt där. Jag tänker att det får bli en helt egen video för att det finns så himla mycket att säga och det är så mycket produkter jag skulle vilja visa och tipsa om. Men de här 4 veckorna har i alla fall sprungit förbi så att jag är lite så här: herregud, alltså det kommer. Alla säger det att tiden går så himla fort med bebisar att man verkligen ska ta vara på det och nu kan jag verkligen förstå. Jag tyckte att tiden gick fort under graviditeten för att man hela tiden höll på att räkna veckor. Men nu tycker jag fan att tiden går ännu fortare. Men så här, 4 veckor efter förlossningen så känner jag mig helt återställd i kroppen skulle jag vilja säga. Jag har inte något ont överhuvudtaget och då tänker jag ju liksom ont mellan benen. Jag hade inte alls ont efter förlossningen heller. Jag var öm första veckan och kände väl absolut ett obehag, men jag hade inte ont. Ja, så det, där hade jag ju en väldigt tur, för jag vet att många har väldigt ont och har problem med att sitta, problem med att gå, och det hade inte jag. Men så här nu då 4 veckor efter så känner jag mig som jag gjorde innan jag var gravid, skulle jag vilja säga. Sen känner jag ju att jag är mycket svagare i kroppen. Jag liksom kunde inte riktigt träna sista tiden av förlossningen på grund av coronan. Jag körde lite hemmaträning, lite gravidyoga och jag gick promenader, vilket kan, alltså det är ju klart mycket och jag rörde på kroppen, men jag kände att liksom mina muskler är inte som de brukar vara. Så att där känner jag en väldigt stor skillnad, att jag känner mig mycket svagare. Och sen absolut att min kondition är ju inte alls lika bra. Jag märker det när jag är ute och går promenader, att så här, gud, jag är liksom andfådd. Så där märker jag. Men annars så känner jag att kroppen har återhämtat sig sjukt bra och mycket snabbare än vad jag trodde. Jag känner redan att så här, ja, men jag skulle faktiskt kunna börja träna lite lugnt. Men jag ska självklart vänta efter kontrollen och se vad min barnmorska säger. Och sen vad gäller magen. Jag tänker att jag kan visa hur magen ser ut så här 4 veckor efter förlossning. Så ser magen ut. Jag har min hormonrand lite kvar. Och jag har ju även bristningar på magen. Jag tycker det känns som att mina magmuskler redan har börjat dra ihop sig väldigt bra. Och att det nästan har dragit ihop sig helt. Jag känner ju såklart fortfarande det här lilla liksom hålet eller så. Att det är lite separerat, men absolut inte som det var i början. Ni som har fött barn eller ska föda barn, det är ganska obehaglig känsla. Alltså det är verkligen typ som att man har ett hål rakt in till sina organ. Men det känns i alla fall nu som att det börjar liksom gå tillbaka väldigt bra. Och jag kör mina mammamageövningar och jag antar att det hjälper. Och sen självklart har det hjälpt att jag tränade hela graviditeten. Ja, och vad gäller avslag då? Jag blödde inte mycket efter förlossningen. Jag tappade bara 170 ml blod under själva förlossningen. Och mitt avslag sen, det var aldrig jättemycket. Jag blödde väl ganska så här, ja men, som en rejäl mens i kanske en vecka. Sen gick det väl ner till en så här vanligare, alltså det gick liksom från en rejäl mens som en vanlig mens. Och sen ner till när det bara är lite så här flytningar. Nu har jag inte haft något avslag på flera dagar. Men så har det varit tidigare och sen har det dykt upp en liten ljusrosa flytning. Så att, ja. Men jag har typ ett litet trosskydd bara för säkerhets skull. Så att, ja. Det känns också skönt. Och jag sprack en grad 1 bristning. En väldigt ytlig bristning. Det var bara mina lite, men typ som skavsår på de yttre
vid de inre blygläpparna. Och jag fick, jag tror att det var 3 stygn om inte jag minns fel. De här stygnen kände jag ju av lite i början. Typ som en liten så här stickande känsla kunde jag känna. Och jag kunde ju även känna dem liksom. Och nu sen 2 veckor tillbaka tror jag så ja, har de lossnat helt. Och allt verkar vara läkt. Jag har mitt återbesök nästa vecka. Men det känns som att allt är läkt. Jag mår superbra och stygnen är borta i alla fall. Men om vi ska gå in lite mer på det psykiska. Jag mådde jättebra de typ 2-3 första dagarna skulle jag säga. Och sen är det det typiska, typ när mjölken rinner till så är det även en, liksom en hel våg av hormoner. Som kan göra att man kommer in i den här så kallade baby blues. Alltså en, ja, men depression. Och jag skulle inte säga att jag fick det. Jag var jätteglad på dagarna och bara levde i den här bubblan och var så lycklig. Och sen varje kväll började jag gråta. Och grät och grät och grät. Och grät för att jag hade ångest att Noelia skulle växa. Och jag vet inte, det är så konstigt för nu så se fram emot varenda dag och varenda steg att hon ska bli äldre och allt jag ska få uppleva med henne. Och vi kommer ju gå in på det sen, men liksom hur mycket hon har lärt sig nu och eller lärt sig, men liksom hur mycket hon har utvecklats och hur roligt det är att följa det. Så nu tycker jag bara det är jätteroligt och så ser jag tillbaka på liksom typ den första veckan när jag bara var så här. Jag vill inte att hon blir en dag äldre. Jag vill bara vara här och nu. Och fick någon typ stress över att så här, hon kommer aldrig vara 4 dagar igen. Hon kommer aldrig vara 5 dagar igen. Och jag vet inte om någon annan kan känna sig igen sig i det. Men det var skitjobbigt. Och det här var kanske höll i sig 5 dagar eller någonting. 4-5 dagar. Och sen var det som bortblåst. Men det var nog bara en sån här hormongrej och bara på kvällen. Så jag bara satt där klockan 10-11 var det på kvällen och ammade och grät och tittade på henne och bara var så här, min lilla älskling. Ja, det var jättemärkligt nu, eller det är väl inte det, men sen nu i efterhand så kan jag inte riktigt förstå att jag kände så. För nu tycker jag bara allting ska bli så jävla roligt att följa med henne. Om vi ska gå in lite på Noelia och hennes första 4 veckor. Så har det ju hänt helt galet mycket. Och jag vet inte, men det känns ju som att det här är den månaden där det liksom händer som mest. Under en kort period. För när de föds så är de ju verkligen bara en liten räka. Nej, men de är bara en liten, ett skal liksom. Jag vet inte. Det är ju inte riktigt en, alltså en bebis. De öppnar knappt ögonen. De bara sover hela dagarna. Så nu har ju hon då börjat bli mycket mer vaken. Vilket är jätteroligt. Hon är väl vaken kanske så här 3 timmar per dygn. Kanske inte jättemycket. Eller det är ju inte alls mycket. Men ja, det är i alla fall väldigt kul. Hon har börjat le. Och i början så ler de ju. Men då är det det här så kallade reflexleendet. De liksom gör det på reflex och vet ju inte varför de ler. Det var ju dögulligt även när hon var en vecka och låg i sömnen och log. Men nu ler hon liksom på morgonen när hon ser mitt ansikte. Eller när Fabi gör något roligt ljud. Eller vi pussar henne på kinden så kan man liksom, man får någonting tillbaka. Det blir som att man kan kommunicera med henne. Och det är så jäkla coolt. Och det känns så mäktigt att liksom, ja, det är verkligen så här, kärleken bara växer starkare och starkare varje dag. Och jag tror att det är också för att hon blir en person. Hon håller på att utvecklas till sin egna människa och sin egna personlighet. Och då blir det ännu mer att man bara är totalt förälskad liksom. Och det är så spännande, för varje dag känns det som att det är någonting nytt. Och hon följer liksom blicken väldigt mycket. Hon liksom hon kollar när man rör sig.
Hon kan liksom, om man har en liten leksak eller något föremål så följer hon blicken. Och det, ja men det är precis som det här jag sa. Det liksom känns som att nu får man en kommunikation med varandra på ett helt annat sätt än vad man var tidigare. När hon knappt öppnade ögonen, öppnade hon ögonen så var det bara liksom, kollade hon bort ut i ingenting liksom. Sen tycker jag även att man märker att hon liksom, ja men typ lyssnar när man pratar. Att hon kan liksom bli fascinerad och titta på en. Hon förstår ju ingenting såklart. Men ändå det här att hon liksom, ja men som jag sa, följer blicken. Men även då när man pratar med henne så kan hon liksom stanna upp och titta. Ja men om man märker att hon liksom är fascinerad av ljud och röster. Hon är vaken, vill hon ändå ha någon typ av aktivering. Just nu kan man inte göra jättemycket, det är inte som man kan leka med henne direkt. Men hon älskar sin babysitter, vi har ju en babysitter från Babybjörn. Och den älskar hon, hon kan sitta där hur länge som helst och hon är liksom nöjd, hon bara sitter där och tittar. Hon är hittills en väldigt nöjd bebis liksom. Sen gillar hon även sitt babygym. Inte lika mycket. Men hon tycker om det. Och jag kan lägga henne där och både köra lite nackträning. Hon ligger på mage. Men hon ligger även på rygg och bara ligger och jollrar och är nöjd. Så det känns kul och bra att hon tycker om de två grejerna. Och att de har kommit till användning. För det är där man inte vet. Man bara går och handlar massa grejer innan. Och bara är så här, ja, ingen aning om det. Bebisen har kommit igång det här. De här 4 veckorna har varit fantastiska. Alltså det har varit de bästa månaden i mitt liv. Jag försöker verkligen bara ta vara på varenda stund och verkligen bara suga in det, för jag vet att det kommer liksom inte tillbaka. Vi var faktiskt på 4 veckors kontroll i torsdags tror jag. Ja, i torsdags var vi på 4 veckors kontroll. Då var det såna läkarbesök där vi mätte och vägde och hon väger nu 4004 gram. Och är 53,1 cm lång. Ja, så för oss en stor tjej. Hon var ju så liten i början. Men nu har hon, ja, man känner att hon väger 4 kilo. Det börjar bli lite tyngre. Men ja, så hon följer sin kurva väldigt bra. Går bra upp i vikt. Allting såg fint ut. De kollade reflexer, de... ja, gjorde en sån här rutinkoll och allt var superbra. Så det kändes bra. Noelia har fortfarande storlek 50 i kläder. Hon är ju ganska liten. När hon föddes var 50 hur stort som helst. Min mamma gick till och med och köpte storlek 44 i några plagg. Och liksom de funkade. De funkar faktiskt fortfarande. Men nu har hon i alla fall börjat växa in i storlek 50. Några plagg är fortfarande lite stora. En annan liten grej som jag faktiskt kom på nu att jag skulle ta upp. Det var det här med amning. Och jag tycker att så här, de första 2 dagarna innan mjölken hade runnit till så var det helt lugnt. Jag hade lite ömma bröstvårtor just för att de inte liksom hade härdat sig än. Men absolut inget som var hemskt. Men sen när mjölken rann till. Det var fruktansvärt. Då får man ju någonting som kallas för mjölkstas. Mina bröst var som bowlingklot. Stenhårda och gjorde så fruktansvärt ont. Jag stod i duschen och försökte liksom massera. Och det var... det var så hemskt. Och mina bröstvårtor var såriga. Jag hade liksom sårskorpor på bröstvårtorna. Och förstå att ha sårskorpor på bröstvårtorna. Och sen så ska någon suga på dem. Alltså det var fruktansvärt verkligen. Och jag kände bara att så här, det här går inte. Jag kommer inte klara av amma. Ska det vara så här, då klarar inte jag det här.
Som tur var så hade jag ändå hört att det skulle vara så här från min mamma. Hade varnat mig. Och jag smörjde och smörjde med de här bröstvårdssalvorna. Jag hade sån här bröstkompressor. Och bara försökte typ lufta så mycket som gick. Men sen bara liksom från en dag till en annan var det princip. Eller det kändes som det i alla fall. Så försvann det här. Mjölkstasen la sig först. Vilket var väldigt skönt att liksom slippa de här superduper spända brösten. Och sen hade jag ömma bröstvårtor ett tag till. Men jag skulle säga att när hon var typ 2 veckor, då var jag helt totalt läkt. Då var det bara mysigt att amma. Hon tog ett bra grepp redan från början. Hon greppade tag bröstet redan efter ungefär en halvtimme, timme tror jag. Efter förlossningen. Och lyckades ta ett bra grepp redan från start. Så att där har jag haft turen att hon har... Ja, men hon har liksom haft ett bra grepp hela tiden, så det har jag i alla fall inte behövt oroa mig för. Kan hon hetsdricka, vilket gör att det ibland kommer in lite luft, och då brukar jag bara liksom behöva avbryta, rapa henne och sen får hon fortsätta dricka, också för att hon ska lugna sig lite. Och det här är oftast på kvällen som hon blir så. På dagen så är hon väldigt lugn, hon ammar. Och sen är hon nöjd liksom. Men på kvällen så kan hon få det här hetsdrickandet. Annars så flyter amningen på väldigt bra. Det känns väldigt skönt. Det är så himla praktiskt. Att bara kunna liksom slänga fram bröstet. Och äta vart vi än är. Maten är alltid varm. Jag behöver inte hålla på med packa ersättning och grejer. Så att det känns väldigt skönt. Just nu funkar det. Hon är nöjd. Jag är nöjd. Och det är det viktigaste. Jag vill i alla fall bara tacka nu för att ni har kollat på den här videon. Ja. Och så ses vi i nästa.